ska kunna ha den. Ja, den här rekommenderar jag. En Factory Timon. Ja, just det. Den där. Var köpte du dem? Grepp alltså. Det är som att... Hur känns det? Och bra mjukare. Nej. Ja. Gå på dina. Ja, precis. Det är de bara. Så jag bytte de här. Mm, du bytte små sexämpen här. Mm. Kan du dricka lite där? Det är skåne. Ja, okej. Varmt. Varmt förlåt. Det finns vad man behöver.